LKArk, det är ett system med smarta funktioner och många designalternativ. Så du väljer mellan svart och vit termostat. Och så väljer du ram beroende på vad du har för strömbrytare i hemmet. Eller precis så som du tycker att det är snyggt. Oavsett vilket golvvärmesystem du har idag kan du uppgradera till LKArk. Ett modernt och energieffektivt system. I första hand rekommenderar vi alltid trådbunden termostat. Då behöver du inte hålla på med batterier. Men om du renoverar och inte kan få fram kablar, då kan det vara vettigt med en trådlös termostat. Som du då förstås kan placera precis var du vill. Batterierna håller länge. Och så kan du kombinera. Trådlöst i vissa rum, trådbundet i andra. Det är bara att välja. Det finns termostater som lyser hela tiden. Det gör inte LKArk. Displayen är släckt fram tills det att du trycker på den. Här får du se din önskade temperatur och vilken temperatur det är i rummet. Tänk nu att du kommer hem från sommarstugan. Och du kommer på att du har glömt sänka värmen där. Fixat! LKArk är jätteenkel att installera. Appen MyLK hjälper dig genom hela installationsprocessen. Du ska bara blippa mobilen mot varje enhet. Plonk! Så kommer den att koppla upp sig mot systemet. Och det är allt. Uppkoppling ingår alltid. Du behöver tillgång till internet i din bostad. Ingenting annat. Och i appen kan du då styra värmen i ditt hem och reglera temperaturen i enskilda rum. Du kan aktivera semesterfunktion eller fjärrstyra värmen. Det var det. Nu åker jag. Jag ska bara sänka värmen först. Hej då!